Snygg hiss. Nej. Inte. Okej, det är ASEA-hiss. Ja, jag hade rätt. Major! Vad tittar han på med förut eller? Nej. Tar du sen? Shh. Inte jag. Är du? Nej. Va? Hissen vill inte gå längre. Så man måste trycka i hissen och aldrig kom. Men fan. Ja, fan. Nu är det som att tryck på alla våningar. Förmodligen ska jag stanna här nere också. Nej. Ja, det var det. Någon som går runt tycker inte jag. Ska vi åka upp igen eller?